utredare Sten Heckscher här som kommer att lämna sitt betänkande om ett par veckor. Så jag är väldigt glad att du ändå ville komma hit idag och säga ett par ord, även om jag vet att det ska vara mycket hysch-hysch inför att man släpper en utredning. Vi får se om det blir några nyheter idag. Varmt välkommen Sten Heckscher. Tack. Nej, det är inte så mycket hysch-hysch. Det där brukar vara överreklamerat, tycker jag, att man ska vara så hemlig. Min utredning ska alltså komplettera Anders utredning på några viktiga punkter. Jag ska alltså inte överväga frågan om organdonation i hela sin vidd. Sammanfattningsvis är mitt uppdrag att svara på frågan när och vad ska man få göra med en döende men fortfarande levande människa för att göra donation möjlig och framgångsrik efter döden. Och dessutom då ett par frågor som anknyter till det, som handlar om den enskildes inställning, närståendes inställning och så vidare. Men vårt uppdrag bygger på befintliga regler om när det finns förutsättningar för donation. Det är viktigt att komma ihåg. Vi kan alltså inte tjänstgöra som en önskebrunn för alla i och för sig angelägna frågor kring donation, utan vi har ett begränsat uppdrag. Vi är i princip färdiga med vårt innehåll. Det trycks ändra dagen. Jag ska lämna socialministern den 3 juni på eftermiddagen. Jag har framhållit för ledningen i socialdepartementet ett par gånger. Jag kommer naturligtvis att upprepa det när jag lämnar det här betänkandet. Att jag tycker att de ska inte betrakta det som en överraskning att det kommer ett förslag. Utan de ska alltså ha någon slags beredskap för att hantera det när det kommer. Det där är ett misstag som olika regeringar av olika färger ofta gör sig skyldiga till. Att aha, får vi det här? Alltså den här har då, som har antytts här tidigare, varit lite för mycket i långbänk från olika håll. Och det är angeläget att man tar itu med det här och hanterar frågan. Vi får se om de lyssnar på när jag säger det. Nu när jag sagt det så är min tid nästan ute, men jag kan lägga till ett par saker ändå. Vårt arbete rör ett område där det idag inte finns närmare regler. I många viktiga avseenden så är det alltså oreglerat. Det finns en delvis varierande praxis som har utvecklats i vården. Men det råder oklarhet och olika vanor på olika vårdinrättningar. Med tanke på hur viktiga de här delvis existentiella frågorna är, så är det inte tillfredsställande alldeles oavsett att vi har skäl att känna ett starkt förtroende för de som arbetar i vården med det här. Jag kom inte med mjölktåget, jag har slagits av hur professionella och hängivna sin uppgift, de som jobbar med det här i vården faktiskt är. Planen för vårt arbete är då för andra att det ska leda till ett tydligt regelverk. I bästa fall kan det i sin tur leda till fler donationer och till bättre förutsebarhet och därmed större trygghet för möjliga donatorer, för mottagare och för närstående. Men också för personalen inom vården, och det är faktiskt inte oviktigt. För det tredje då så är det på det viset att vårt arbete innefattar svåra avvägningar. Ni ska få några exempel, det finns flera. Helt grundläggande är vad ska man få göra med en döende människa? Inte för den människans egen skull, utan för någon annans skull. Det till sig kanske självklart att det ska vara tillåtet att ge vissa medicinska insatser i en sån situation. Som är en förutsättning då för att donation ska kunna äga rum. Och så sker idag. Det framgår också av vårt uppdrag att vi inte ska överväga om det ska vara möjligt. Utan hur ett sådant system ska vara utformat. Men var drar man gränsen? För det ter sig lika självklart att det inte ska vara tillåtet att göra vad som helst med en döende människa. För att efter döden ska vara möjligt att tillvarata hans eller hennes organ. Hur förhåller sig sådana insatser till viktiga etiska principer? Till exempel patientens autonomi. Det vanliga när det gäller vårdåtgärder är ju att man informerar patienten och att patienten sen får samtycka till vård. Det går ju inte att göra här. Man kan inte tala med patienten eftersom han eller hon, åtminstone som regel, är djupt medvetslös. Flera har ju på ett eller annat sätt tagit ställning, till exempel i donationsregistret, dock inte tillräckligt många, eller berättat för någon anhörig. Men när det gäller personer som skulle kunna bli donatorer så känner sjukvårdspersonalen i ett första läge inte alls till patientens inställning och vilja när det gäller donation. Hur ska man göra medicinska insatser för att bevara organen innan man vet om personen önskar att få donera efter döden? Det är faktiskt en knäckfråga.
Respekten för människovärdet. Alla människor har ett egenvärde just egenskap av att de är människor och får inte behandlas enbart som ett medel. En fråga är hur det förhåller sig till vård för någon annans skull. Skyddet av den enskildes integritet. Här kommer man in på frågor både om den fysiska och den personliga integriteten. En anknytande fråga är hur våra förslag förhåller sig till skydd mot påtvingat kroppsligt ingrepp i regeringsformen och även skyddet av privatlivet i Europakonventionen. Också det ägnar vi faktiskt uppmärksamhet. Det går att läsa. Men hur ska vi få till balansen mellan å ena sidan ett efterfrågat, tydligt och rättssäkert regelverk och å andra sidan flexibilitet och goda utvecklingsmöjligheter inom vården? Ja. Hur vi klarar av de här avvägningarna och annat kan jag alltså bedöma den 3 juni på eftermiddagen. Men låt mig avslutningsvis ändå lägga till några saker. För det första, det kan inte bli tal om att sätta in insatser på en patient för någon annans skull före den så kallade brytpunkten. Det vill säga den tidpunkt då vården kommit fram till att livräddande insatser ska upphöra eller inte inledas. Först därefter kan det bli fråga om vad vi kallar för organbevarande behandling. För andra, vi har ambitionen att ganska tydligt och utförligt beskriva hur vården ska hantera den organbevarande behandlingen. Det har kraftfullt efterfrågats från vissa inom professionen, medan andra är mer skeptiska till sån reglering och vill ha högre frihetsgrader. Samtidigt som det är viktigt att ha ganska preciserade regler, så att det står klart för enskilda och vårdpersonal vad man får och vad man inte får göra, så vill vi ju inte låsa fast den medicinska utvecklingen, till exempel genom lagbestämmelser. Vem vet vad den framtiden kan ha att bjuda på? Det är givetvis önskvärt att nya och förfinande metoder ska kunna användas i framtiden utan att man ska behöva skriva om regelverket. För det tredje och slutligen, för att främja donationer borde kanske spärrarna i regelverket vara få och vårdens frihetsgrader vara höga. Men för att få långsiktig hållbarhet och hög acceptans måste samtidigt en god balans finnas. Den möjliga donatorns intresse måste värnas. I den typiska situationen är en medvetslös, svårt sjuk eller svårt skadad person vars inställning till donation åtminstone till inledningsvis då vi inte känner till. Dessutom är det bråttom och reglerna ska inte vara krångliga utan helst enkla att tillämpa. Det här gäller att kliva försiktigt och att hålla tungan rätt i mun. Jag hoppas jag har gjort det här och i vårt arbete. Tack så mycket.